I Storumans kommun finns det 5902 olika vardagar. Att ta del av hela våra avlånga kommuns vardagsliv är viktigt för både samtida och kommande generationer. Vi vill skapa ett filmarkiv över vardagen hos de som bor i Storumans kommun. Allt från kaffestunden hos mormor Agda, Lenas flugfiskebindningar till Sebastian första golfsvingar. Varför ska just du vara med? Jo, det är viktigt att vi själva och tillsammans visar vår bild av hur vi lever och ur vårt perspektiv, kort och gott, våra filmer. Allt du behöver är din telefon. Du kan till exempel filma några sekunder när du kastar ut ett flöte i vattnet och några sekunder när du tar upp fisken som du fångat. Alltså flera små scener. Vi samlar in allt material och redigerar dem till 2-3 minuter färdiga filmer. Men vill du kan du naturligtvis redigera själv. Så här gör du. När du ska filma, tänk på att ha telefon liggandes. Tänk också på att inte täcka för mikrofonen eller kameran med dina fingrar. Filma från olika perspektiv. Ovanifrån, underifrån, bakifrån och så vidare. Filma inte mot ljuset utan ha ljus bakom dig. Är ljudet viktigt, då ska du inte stå långt ifrån det du filmar. När du filmar klart, gå in på vår hemsida vårafilmer.se. Där finns instruktioner och filmer och hur du skickar materialet till oss. När vi fått det materialet så får du fylla i några viktiga uppgifter som behövs i vårt arkiv. Till exempel plats, datum, medverkande och så vidare. Materialet arkiveras för framtida generationer. Alla kortfilmer finns att se via vår hemsida. Vill du veta mer? Gå då in på vårafilmer.se och häng med på vår gemensamma resa under dessa 3 år.